Jag kan inte uttrycka mig mer hur nöjd jag är med våran grupp. Ja, men vi är ju också Rafael, Michelangelo, Donatello, Leonardo och sen Rottan då. Ja. Vi fick det där kuvertet och så hörde man någon som bara Kim. Kim, Lilja. Så sa man som hur liksom alla de här grabbarna bara kom från som varsitt hörn. Hej. Så bara slogs vi ihop och så bara blev det bara en supergrupp. Men det känns väldigt mysigt här. Alltså, det känns som att ni har hittat någonting här. Det är mysigt. Det är jättemysigt att det är mysigt. Mys! Vi är förberedda på det här. Vi har övat och det känns bra. Oj, ja. Här var det energi. Hej, välkomna till gruppmomentet. Tack. Kan ni inte börja med att presentera vad är det för grupp vi har på scen? Vi kallar oss för Mysfemman. Ja, okej. Mina grabbar där. Godbjörnarna. Yes. Ni ser även nästan utvilade ut. Hur många gånger har ni kört igenom låten? Några stycken. Nej, vi är nyvakna nu, för vi har sovit uppe i väntrummet. Jaha, där ser man. Så att, vi var lite så här när vi nyss. Nu ska jag ge dig en liten brasklapp. Det där är inte bra att du säger fall om ni glömmer bort saken. Då kommer man säga, skulle ni verkligen ha sovit? Då fick vi den, tack så mycket. Vad har ni valt för låt då? Gottfrid, nu ser du helt bortvilsen ut. Ja, men det är så svårt med de här nya låtarna. Men jag har hört den flera gånger. Den heter Forgive Me Friend. Okej, lycka till. Lycka till, killar. Tack så mycket. I've been keeping secrets from you, dear. There's things inside of me that you might fear. This crack goes in the ground. You've been going closer to the edge, wondering what goes inside my head. And so I shut you down. And I guess that we don't mean to be falling apart. And you will always have that. Mysigt. Det tycker jag var lite taskigt, för jag tycker att ni är mycket bättre än så. Jag tycker att alla har verkligen i symbios jobbat ihop med varandra. Ni gjorde individuellt också bra ifrån er. Och ni hade roligt på scenen. Och det är det man vill se. Tack. Oh, my boys, mina söner där. Sätta dem i jobb på gården. Seniorgruppen i det här gänget med Kim, San och hela gänget var helt galet bra. Jag ger dem 5 baggar av 8 möjliga.